Och jag tänkte mig en cirkus, den allra finaste som getts. Röda lampor kring manegen, tre trumpeter, en trapets. Akrobater i paljetter, direktörer i kostym, en sockervärd och fri biljetter, primadonnorna med pryn. Och inga tama elefanter, och inga clowner, ingen gråt, inga avsågade tanter, ingen ängslan efteråt. Där är grannar och kusiner, och en häst du kände som förut. Trollerier där kaniner gör kaniner rätt och slön. Och inga stora sensationer utom det vi faktiskt ser. Inga brustna illusioner, inga luften om något mer. Och du frågar om jag tror på något slags liv efter det här. Du, jag tänker mig en cirkus dit vi kommer som vi är. Och där finns Chaplin, Mary Whitford, Buster Keaton, Chuck Tati, Janis Joplin, Otis Redding, Sigmund Freud, Marie Curie, Astrid Lindgren, Mussolini, Sitting Bull och Wounded Knee, och en kista från Houdini som vi har Mussolini. Gertrude Stein och Barbro Halvin, de åker rullskridskor i spår. Oscar Wilde och Karin Boye skrattar gott en bit ifrån. Barn och hundar och en särskild hund du kände.